Jag vet inte hur det är med er, men åtminstone där hemma hos mig nu just så är maskrosor inte en populär växt. Speciellt inte gräsmattan, utan man försöker med allt man har, till och med våld, få bort de där maskrosorna. Man klipper bort dem med gräsklipparen, man försöker ibland dra upp dem med roten, man försöker göra allt för att de inte ska komma in i gårdsplansbilden. Men så hittade jag ju då ett sån här fint ställe. Det här är inte vår gräsmatta, utan det här är nog ett helt annat fält. Men det är väldigt vackert med de här gula blommorna, med maskrosorna som sticker upp här och där. Och jag tror ofta att överlag i, eller åtminstone jag har i mitt liv, vissa saker som man kanske vill få bort, som känns lite så här onödiga och som man inte egentligen vill ha kvar. Men så är det kanske just den saken som man inser att, ja, nej, men att det här är ju ganska fint ändå. Det här kan vara en positiv sak, trots att jag hela tiden har sett det som någonting som förstör mitt liv. Men så när man svänger om på det och funderar lite till på det, så kan det visa sig bli ganska vackert om man bara ser det på ett annat sätt. Så är det ju inte med allt. Vissa saker måste man ju ta bort. Ibland så kan man ju inte ha så här många maskrosor på ett och samma ställe, utan man måste helt enkelt riva upp dem med roten. Men ibland så kan det löna sig att njuta av det man färdigt har i livet.